Stefan, nu är de borta, stackars nötterna, alla stackars nötter bara borta. Vad gör du? Jag spanar. Ska du spana länge? Stopp! Hjälp! Namn? Ingenting. Hur gammal är du? Jag är 0 år. Du måste ju åtminstone ha ett namn. Paddy. Paddy! Du skulle ju kunna stanna här ett tag. Du kan bli min assistent. Ja. Inga nötter, chefen. Tjuven har sopat igen spåren efter sig. Men vem har en sån svans? Vem? Vi ska ge den här fälla. Tack, chefen.